Jag heter Helena Törnqvist och är arbetslivsintendent på Arbetets museum i Norrköping. Arbetets museum är ett av de centrala museerna med nationellt uppdrag. Vi är en liten organisation på drygt 20 personer. Vi finns mitt i industrilandskapet i Norrköping i en av Sveriges mest kända byggnader, Strykjärnet. Och museet firade 25 år i december och huset blir 100 år i år. Ja, då är det så här att Arbetets museum är ett museum utan samlingar. Vi samlar på berättelser. Samlingarna finns på arbetslivsmuseerna runt om i Sverige. Och de är cirka 1500 stycken och täcker i stort sett hela landet. Utmaningen är ju då att det är väldigt mycket ideellt arbete och det är en väldigt stor variation på museer vilket i och för sig är spännande och intressant. Men när man skapade Arbetets museum för 25 år sedan så insåg man att man inte kunde göra ett traditionellt museum och baxa in allting i ett magasin. Vad gör man med ett bruk eller en industri till exempel? Utan det är så platsspecifikt och platsbundet. Så att orten och platsen som det finns på är en del av historien. Och kanske anledningen till varför orten finns där den finns överhuvudtaget. Och kunskapen om den här historien den finns på ort och ställe. Den finns inte på museet Arbetets museum. Utan den är en specifik kunskap som man själv besitter. Vad vi kan göra det är att hjälpa Arbetslivsmuseerna med den museala frågan. Med hur tar man hand om samlingarna? Hur bygger man en utställning? Och hur presenterar man sitt eget kulturarv? Ja, vi har ju fortsatt ett jättestort stöd, behov av stöd när det gäller projektmedel. Det finns ett, ett projektbidrag till Arbetslivsmuseerna som i år ligger på 8 miljoner och det är ju oerhört viktigt att vi fortsatt får um, um, möjlighet att, att uh, fördela till Arbetslivsmuseerna. Sen uh, är det ju viktigt att uh, Arbetslivsmuseerna får det stöd som man behöver i, i stort och smått och väldigt mycket är ju till exempel digitali digitaliseringsfrågan. Alltså vad är det man digitaliserar, hur och på vilket sätt? Vad ska man ha för databas? Det får inte vara för dyra lösningar. Man kanske behöver ha stöd med olika anställningsformer för att göra det överhuvudtaget. Det är ju en stor fråga.